Regn och torsdag kan ju inte bli så mycket bättre. Men bara för att förtydliga vad jag tycker om värmen så kommer du att röra det här. Check. Let's go! Många tycker säkert att jag borde vara van. Och även om jag alltid varit eld sen jag var bara barn, slår värmen mig på något annat sätt än rusket. Vattnet som faller ner med aldrig riktigt släcker törsten. Kan nästan känna hur hettan smälter ner mig nu. Aldrig bränd och syr men bara en skur får beskriva en dur. När solen syns står min kreativitet på noll. Önskar jag mig mera inspo hoppas jag på flera moln. Berättar inte någon, sitter jag kvar tills imorgon. Medan ni kickar boll, rättar jag tonen till moll. Berättar historier sönder.